Så välkomna tillbaka allihopa, hoppas kaffet smakar gott. Då är det Anna Odin som ska prata och Anna är docent i epidemiologi och forskar vid både Umeås och Lunds universitet. Välkommen att prata om hur påverkar luftföroreningar hjärnans hälsa. Och när det är 5 minuter kvar så slår jag på min skärm så ser du. Och jag kan säga till också. Ja, vi får se. Jag tror att det ska ta ungefär en halvtimme, men det är alltid lite svårt. Det är lite ovant att stå och prata framför sin egen dator så här också. Men ja, tack så mycket för att jag blev inbjuden till att prata på CSX höstmöte. Jag tyckte det var jätteintressant. Än så länge, gratulera Aneta och organisatörerna till ett väldigt fint program. Och jag är alltså docent i epidemiologi och jag jobbar med det här forskningsområdet om hur luftföroreningar påverkar hjärnans hälsa. Det har jag egentligen gjort ända sedan jag gjorde min avhandling. Jag har en bakgrund som civilingenjör i teknisk fysik, men sen började jag disputera på arbets- och miljömedicin i Lund. Och där tittade jag på hur luftföroreningar kan påverka risken att få stroke i den skånska befolkningen. Och sen flyttade jag till Umeå för min postdoc. Och där började jag intressera mig för andra hälsoutfall än de här kardiovaskulära hälsoutfallen som man har sett att luftföroreningar påverkar. Så vi började titta på hur luftföroreningar kan påverka risken att få demens. Och även en del psykiatriska diagnoser. Nu är jag tillbaka i Lund där jag leder en forskargrupp som heter Miljö, samhälle och hälsa. Men jag har fortfarande en stark anknytning till Umeå. Så jag delar min tid ungefär mellan Lund och Umeå. Och många av de studierna som jag kommer att berätta om idag har jag gjort i Umeå. Sen så tänker jag att det är viktigt att berätta vad jag menar med luftföroreningar i den här kontexten eftersom vi pratar om inomhusmiljömöte. Och då pratar jag ju om luftföroreningar utomhus i den här typen av studier som jag kommer prata om. Att vi skapar modeller för vilka halter av luftföroreningar det finns i olika delar av en region till exempel. Och så kopplar vi det till hälsoutfall. Så att genom att få en bild av luftföroreningar utomhus och veta var befolkningen bor så uppskattar vi deras exponering för luftföroreningar. Men, och det kommer jag komma till senare också, vi vet ju hur viktig inomhusmiljön är, hur stor del av vår tid vi tillbringar inomhus. Och vi vet ju också att kopplingen mellan luftföroreningar utomhus och luftföroreningar inomhus inte alltid är solklar. Så jag tror att en av de stora utmaningarna vi har i framtiden är att försöka få bättre mått på luftföroreningar inomhus. Men jag kommer komma tillbaka till det lite senare. Nu kör vi igång här då. Ja, men luftföroreningar då, som jag har ägnat stor del av min tid åt att studera. Vi vet ju att de är en väldigt stor faktor för ohälsa och för tidig död i världen. Det här är från en studie som heter Global Burden of Disease som kom 2015. När man försöker ranka olika faktorer, hur de är kopplade till hälsan. Eller ohälsa snarare då kanske. Och här ser vi då att utomhusluftföroreningar och inomhusluftföroreningar tillsammans står för en enormt stor del av ohälsan i världen om man jämför med de här andra mer klassiska kanske riskfaktorerna för ohälsa. Och jag tror att även om vi i vårt lilla forskningsfält är medvetna om det så tror jag att det här är någonting som gemene man inte alls är medveten om än. Och många tror också att det inte är ett problem i Sverige. Men vi vet ju att tusentals personer dör varje år i Sverige på grund av för dålig luft utomhus. Så det är ett stort problem även i Sverige. Och det som jag ska prata om här idag, det handlar ju om hur luftföroreningar kan påverka hjärnans hälsa. Och då egentligen menar jag med hjärnans hälsa här inte stroke som är det jag introducerade mig för först. Det jag menar kognitiv hälsa och psykiatrisk hälsa när jag pratar om hjärnans hälsa idag. Och anledningen till att det behöver studeras är att det inte är med i de här översikterna som har gjorts hittills. Det finns mycket som tyder på att
det är kopplat till luftföroreningar. Men de här siffrorna som jag visar här, de bygger på luftföroreningar kopplat till ohälsa inom kardiovaskulära sjukdomar och respiratoriska sjukdomar och till viss del cancer. Så att om det var så att luftföroreningar, eller om det är så att luftföroreningar orsakar även till exempel demens eller psykiatrisk ohälsa, då skulle ju de här siffrorna för luftföroreningar öka väldigt mycket, eftersom den typen av sjukdomar är en väldigt stor hälsobörda i världen. Så att det är därför som det här området är viktigt att studera. Så att det som det handlar om är alltså om vi ser kognitiva eller psykiska effekter på hjärnan av dålig luft. Det är det jag kommer att prata om idag. Och jag kommer berätta lite allmänt om vad det finns för evidens för olika typer av hälsoutfall inom de här grupperna. Och jag kommer berätta lite om några studier som vi har gjort här i Sverige. Och sen kommer jag avsluta med någon slags framtidsspaning. Så det här området då, det är ju ett väldigt stort område på så sätt att inom den här gruppen av sjukdomar så finns det väldigt många olika sjukdomar. Vi pratar om kognitiva sjukdomar, vi pratar om psykiatriska diagnoser. Det är väldigt brett kan man säga. Men det är ett område som växer väldigt mycket, att studera hur miljön eller olika miljöfaktorer kan påverka de här sjukdomarna. Till exempel då, här har jag gjort en sökning på luftföroreningar och kognitiv funktion. Och ni ser ju att det exponentiellt ökar. Det kommer väldigt många studier på det här området nu. Och det gäller även psykiatriska utfall, som där det finns ännu färre studier, men det ökar väldigt mycket. Så det är ett ganska hett område kan man säga. Och bara för att ge någon slags grundbas till det jag pratar om idag, att det vi studerar mycket är ju epidemiologiska observationsstudier, alltså att vi har en grupp i befolkningen och till dem, genom deras bostadsadresser så kopplar vi på en exponering som vi har modellerat på något sätt eller mätt ibland. Och sen så följer vi dem över tid och ser, jämför då de exponerade med de mindre exponerade, och så brukar vi få ett mått på hur stor risken är kopplat till luftföroreningar, att till exempel få demens eller något annat hälsoutfall. Och det kallas ju observationella epidemiologistudier. Och anledningen till att vi gör det är att man kan liksom inte designa experiment där man studerar de här frågorna i befolkningen. Vi kan inte randomisera en befolkning att vara utsatt för luftföroreningar och så med jämför befolkning som inte är det. Det är inte möjligt vare sig praktiskt eller etiskt. Så att det vi behöver som komplement till de här observationsepidemiologistudierna, det är ju experimentella studier. Och jag kommer prata om bara epidemiologistudier idag, men jag vill bara poängtera att det finns experimentella studier som stödjer det vi ser i de epidemiologistudierna. Så att de här två typerna av studier bär lite varandra tillsammans för att kunna komma fram till någon slutsats. En och en säger de kanske inte så mycket, men tillsammans så kan man kanske börja fundera på att uttala sig om kausala samband. Om vi ser någonting både i labbet och i en observationsstudie så känner vi oss väldigt mycket säkrare än om vi bara ser det i gardinen. Än om vi bara skulle se det i en av studierna. Så att jag kommer inte prata om de experimentella studierna, men jag vill bara poängtera att de är viktiga och de finns där i bakgrunden för allt som jag säger sen. Och det här är en bild där man pratar då om, eller man försöker teoretisera kring vilka olika mekanismer det kan finnas bakom den här teorin då att luftföroreningar skulle kunna orsaka effekter på centrala nervsystemet. Och det finns lite olika mycket bevis för de här olika mekanistiska vägarna. Jag tänker inte gå in i detalj på dem för det blir väldigt tekniskt. Och det har också hänt en del sedan den här studien kom för 8 år sedan. Men huvudteorin nu utifrån vad vi ser i experimentella studier är att luftföroreningar orsakar en inflammation som i sin tur kan ge skador i hjärnan. Och att
oxidativa stressen ökar, vilket också kan påverka psykiatriska sjukdomar. Men en väldigt intressant väg är också genom näsan, genom luktsinnet, för det är den enda nerven som är direkt kopplad till hjärnan. Så vi tror att en del direkttransport kan ske genom den, alltså att partiklar kommer in i hjärnan den vägen, eller att det blir en inflammation i den som senare leder till skador i hjärnan. Det finns inte lika mycket stöd för det, men det är en ganska intressant teori just nu. Ja, så vad finns det då för evidens för det här som jag pratat om nu? Först så är det viktigt att skilja då på långtidseffekter och korttidseffekter. Långtidseffekter är alltså så när vi ser att människor som bor i ett visst område där det är ett sämre luft har en högre risk att drabbas av en sjukdom än människor som bor i ett område med renare luft. Och såklart justerat för olika andra typer av riskfaktorer. Korttidseffekter, det handlar mer om att man får försämrade eller ökade symptom. Till exempel om man har en psykiatrisk diagnos får man mer symptom när det är sämre luft. Eller om man har en demensdiagnos får man mer symptom. Det kan också vara så att man tittar på incidens av något, men det gör man inte så mycket med just den här typen av sjukdomsutfall. Så att det som man har sett då i studier, det är att det finns en hel del studier som tyder på att kognitiv utveckling hos barn skulle kunna försämras av dålig luft. Många av de studierna är gjorda av en forskargrupp i Barcelona på samma kohort, så att det behöver reproduceras i andra kohorter också, men det kommer rätt många studier på det området nu. Alla ser inte ett samband, men en hel del gör det. Så det är ett, skulle jag säga, ett område där det behöver göras mycket mer. Det finns tendenser till att det kan vara så, men vi vet inte säkert än. Sen så har vi autism, alltså att vi har mammans exponering under graviditeten och risk att få autism för barnet sen. Och där finns det ganska många studier nu som tyder på det. Så det skulle jag nog säga att det kan vara en av de första som kommer komma med i de här stora kunskapsöversikterna som man gör. Den är inte med än, men jag tror att att det finns så pass mycket stöd för den att det är troligt att den kommer med. Sen har vi beteendestörningar. Det finns en del studier som tyder på att luftföroreningar skulle kunna öka risken för beteendestörningar hos barnet. Jag kommer berätta lite om en studie som vi har gjort i Skåne där vi tittar på både autism och ADHD och exponering för luftföroreningar under graviditeten hos mamman. Så det kommer jag komma tillbaka till lite. Sen finns det många studier som visar på ett tvärsnittssamband mellan kognitiv funktion hos äldre och halt av luftföroreningar vid bostadsadressen. Man ser alltså att människor som bor i områden med sämre luft har sämre kognitiv funktion än människor som bor i områden med renare luft, justerat för olika andra faktorer. Men problemet med tvärsnittsstudier är att det är svårt att säga någonting om orsakssamband, men det är i alla fall någon slags hint om att det kan finnas ett orsakssamband. Och anledningen till att det finns ganska många tvärsnittsstudier men få longitudinella studier är att det är svårare att göra longitudinella studier. Det är mer, särskilt när det gäller kognitiv funktion är det ganska utmanande, för det är väldigt mycket dropout och sådär. Så det finns några studier där man följer människor över tid och ser om kognitiv försämring är värre då i områden där det är dålig luft jämfört med om det är ren luft. Och det, där har man sett en del, men det finns ganska få sådana studier fortfarande. Sen har vi ju demens, som är ett av de områden som jag har forskat mest på. Där gjorde vi en studie 2015-16 där vi tittade på halt vid bostadsadressen och risk att få demens. Jag kommer att berätta mer om den. Och efter det har det kommit ganska många studier, så det finns väl ett 10-20-tal studier nu. Många av dem ser ett samband mellan luftföroreningar och demens.
Så där skulle jag också vilja säga att jag tror att både autism och demens är sådana utfall som kommer komma med i Global Burden of Disease inom en någorlunda snar framtid. Sen finns det även att man har tittat på olika psykiatriska diagnoser kopplat till luftföroreningar som ångest, depression, schizofreni. Det finns ganska många studier på det också nu. Det är väl ändå inte så att man kan säga någonting säkert än, men det finns ganska mycket som tyder på att luftföroreningar skulle kunna öka risken att drabbas av någon av de sjukdomarna. Sen finns det även andra studier som har tittat på mer psykisk ohälsa som en bredare grupp. Och där har vi bland annat gjort en studie där vi tittade i svenska befolkningen på läkemedelsuttag för psykiatriska människor med psykiatriska diagnoser. Så tittade vi just på psykofarmaka. Och jag kommer berätta om den också mer. Men jag tror att det går mer och mer åt att man tittar på separata eller specifika diagnoser istället. Sen kommer vi till det här med korttidseffekter också då. Att man tittar då på variation av luftföroreningshalter från dag till dag. Ser man att det är mer events eller alltså händelser, alltså mer symptom då under en dag med höga halter jämfört med dagar med lägre halter. Det har vi till exempel tittat på i Göteborg där vi har tittat på besök på akut psykakuten och sett att det är större antal besök dagen när det är höga halter. Men den kommer jag också berätta lite mer om. Sen finns det studier där man har tittat på människor som har demens och sett att deras symptom verkar bli värre under dagar där det är höga halter av luftföroreningar och varm och buller tror jag också de tittade på i den studien. Ja. Så då kan vi gå vidare så kan jag berätta lite om de studierna som vi har gjort i Sverige. Som exempel. Den här studien gjorde vi i Umeå i en kohort som heter Betula-kohorten som startade 1988 med specifikt syfte att studera åldrande och kognitiv förändring över tid. Alltså att vi hade en väldigt fin kohort att arbeta i. Och i den korten var det också väldigt validerad demensdiagnos. Det kan vara problem att studera demens annars i register. Men vi hade en väldigt fin demensdiagnos. Variabel. Och då hade vi även en modell över NO2. Alltså man brukar säga trafikrelaterade luftföroreningar. Och genom att koppla då den luftmodellen till bostadsadressen under en lång många år för de här personerna som var med i Betula-studien och kopplat till information från Betula-studien om diagnos och andra riskfaktorer så kunde vi räkna ut risken att drabbas av demens i beroende på exponering. Och vi såg att i de högsta grupperna så var det högre risken i de lägsta grupperna. Ganska tydliga samband. Så, och då hade vi justerat då för ålder, utbildning, fysisk aktivitet, rökning, kön, BMI, waist-hip ratio, alkohol och en gen som är en stark riskfaktor för Alzheimer. Så vi såg ganska tydliga samband i den här studien och det var en av de första studierna som gjordes för det här. Så det var ganska nytt och det har kommit många studier efter som har visat ungefär samma sak. En sak som vi funderade på när vi gjorde det här det var ifall buller skulle kunna förklara en del av sambandet för vi vet ju att buller är kopplat och luftföroreningar har en stark korrelation med varandra särskilt trafikrelaterade luftföroreningar. Det finns även en del som tyder på att buller skulle kunna vara en riskfaktor för demens. Så i en senare analys så justerade vi för buller men vi såg inte att den justeringen påverkade vår risken att vara riskestimat eller att det verkade som att buller var en riskfaktor i sig i den här studien i alla fall. Det är ett område där det är ganska låga halter så att det säger kanske inte så mycket om hur det ser ut i mer högexponerade populationer. I den här kartan var i alla fall inte buller en riskfaktor eller förklarade vårat samband. Sen har vi även tittat på istället för att
titta på trafikrelaterad luftföroreningar, alltså NO2, så har vi tittat på partiklar från olika källor. Då fick vi tillgång till en väldigt fin modell av partiklar över det här, i det här studieområdet. Så vi kunde skilja på partiklar från avgaser och partiklar från vedrök. Vedrök är väldigt vanligt i det här området. Och då såg vi att både partiklar från vedrök och partiklar från avgaser oberoende av varandra verkade påverka risken eller öka risken att få demens, om man nu skulle säga att det var ett kausalt samband. Sen har vi även tittat på episodiskt minne hos den här befolkningen eller i den här studien kopplat till luftföroreningar. Episodiskt minne är ju en del av demens, kan man säga, att man får ett försämrat episodiskt minne. Men där såg vi inga tydliga samband, möjligen i den gruppen som hade sämst episodiskt minne från början. Det visade sig också att de som får demens, alltså det är väldigt många som bara är med en gång i studien, så det var ganska svårt att studera hur det har förändrats över tid för just den gruppen som var sämst. Vilket visar att det är ganska svårt att göra longitudinella studier på den typen av utfall. Men demens kunde vi titta på ett bra sätt i alla fall. Ja, okej, då ska jag skynda på lite här. Men sen har vi även tittat på luftföroreningar i bostadsområdet och risk att hämta ut läkemedel, alltså psykofarmaka då, för så människor som har fått psykofarmaka utskrivet och sen hämtat ut det. Då har vi tittat på hela befolkningen under 18 år i 4 län i Sverige. Stockholm, Västra Götaland, Skåne och Västerbotten. Och både i 3 av länen ser vi tydliga samband. Så alla län utom i Skåne. Då tittar vi på både PM10 och NO2 ser vi ganska liknande resultat. Bara att relativa risken skiljer sig lite och det beror på att exponeringsrangen är så olika. Så där ser vi ganska tydliga samband, förutom Skåne då, som inte riktigt har förstått varför det ser så annorlunda ut där. Så det jobbar vi med att utreda. Sen som jag sa så har vi även gjort en studie på autism. Då kopplade vi data från ett födelseregister, ett lokalt födelseregister, till kartor över NOx i Skåne. Och kopplade samman det med ett register för autism och ett register för ADHD. Så vi kunde se vilka barn som fick en autismdiagnos och vilka som fick en ADHD-diagnos. Då såg vi att för autism så var det en riskfaktor att mamman bodde i ett område med höga halter luftföroreningar under graviditeten. Men inte för ADHD. Så vi såg ingenting på ADHD. Det är andra som har gjort det, inte i Sverige, men i andra länder har man sett samband med ADHD också. Men vi gjorde inte det i det här. Däremot såg vi en tydligt samband med autism. Och sen har vi då mitt sista exempel här. Är en studie från, där vi tittat på korttidseffekter. Jag nämnde den, att vi har tittat på besök på psykakuten. Och kopplat det till halter av luftföroreningar i luften samma dag och dagarna innan. Och vi ser att det är en liten men statistiskt signifikant ökning av besöken kopplat till halter av PM10 dagarna innan, samma dag dagen innan besöket. Vi har även tittat på temperatur och sett liknande samband, så det här är justerat för temperatur. Och det kommer många studier liknande den här nu där man tittar på mer symptom än en incidens, som är det man kan göra då i korttidsstudier. Ska man titta på symptom, om att det skulle kunna förvärras av luftföroreningar, av kortsiktiga variationer i luftföroreningar. 5 minuter, ja. Ja. Sen vill jag bara visa den här snabbt också. Det är för att vi, istället för att bara göra studier i epidemiologi i vår forskargrupp, försöker vi även beskriva de här sambanden på ett annat sätt genom hälsokonsekvensanalyser. Så vi gjorde en studie där vi tittade på vad som skulle hända om halten av lokala luftföroreningar i Malmö minskade, om alla bilar blev avgasfria. Då såg vi att 87 personer varje år skulle färre skulle drabbas av demens, om man då räknar utifrån
det vi har sett i den svenska befolkningen, kopplingen mellan luftföroreningar och demens. Så det är ganska, höga siffror, det är ganska så ordentliga effekter vi pratar om det nu är så att det är effekter, vilket jag tror att det är, men vi kan inte säga helt säkert än. Sen vill jag även säga att det kommer en del studier nu som tittar på andra faktorer i miljön än luftföroreningar. Och teoretiskt sett så skulle en del av det kunna förklara en del av det som jag har pratat om idag. Så till exempel kom det en studie i augusti där man tittat på gröna miljöer och barns IQ. Och ser ett ganska tydliga samband. Så det är verkligen kopplat till det jag nämnde innan med barn och kognitiv utveckling och koppling, exponering för luftföroreningar. Så att jag tror att en del av de studier som har gjorts har bara tittat, de flesta har tittat bara på luftföroreningar, men jag tror att i framtiden kommer vi att tvungna att titta på andra faktorer samtidigt för att kunna utesluta att det skulle vara kunna kopplat till en del andra miljöexponeringar i miljön. Som gröna miljöer och buller till exempel. Vi såg ju inte att buller påverkade våra samband mellan luftföroreningar och demens, men jag tror att det blir viktigt i framtiden. Och om det är någonting som vi har missat justera för, så är det snarare någon miljö, någonting i miljön än individuella beteenden och så. Det har vi också räknat på och sett att det är troligt, alltså att individuell confounding inte skulle kunna förklara det vi ser. Så bara en väldigt snabb spaning. Jag tror mycket på det här att ta in flera exponeringar samtidigt. Ta in inomhusmiljö. Göra studier i lågmiljöområden. Longitudinella studier. Att titta om det, och att syftet med det här är ju också att, att de här utfallen ska kunna komma in i hälsokonsekvensanalyser och global burden of disease i framtiden. Tack!